cobblestone. Aldrig varit så glad att se cobblestone i mitt liv, tror jag. Men det ska vi säkert kunna döpa när vi tar på alla tråd. Det jag mest orolig just nu för nu blir när det blir natt. Jag har absolut ingenstans att gömma mig. Så jag måste samla upp cobblestone för att göra en furnace. Så jag kan göra mig en charcoal. Jag kom precis fram till att jag ska sätta ut block här. Hopp. Så gör vi så här. Usch, jag trodde jag skulle ta bort jordblocket. Hello my friend, kom hit. Oh yeah. Jag ska snart, jag vet inte riktigt, jag vågar inte plantera träd precis i rutan bredvid en. Det där gillar jag inte. Psst. Det ramlar alldeles ofta ner i. Psst. Några till, två till jag behöver för en furnace. Så, okej. Okay. Vänta lite, har jag. Jag antar att jag inte ska pisul på. Är det? Det känns ju dumt liksom. Nu kan vi ta bort det där. Så. Och så ställer vi ut lite mer jord här. Men jag verkligen vill nu att komma ner under här. Och jag försöker komma på ett sätt att bygga ett säkerhetsnät. För att jag inte ska kunna. Och nu förstår jag. Jag tänkte att jag skulle försöka simma ner i vattenfallet. Och. Jag kommer ju lägga allting jag har i kistan här innan jag gör det. Vore lite om jag typ spånar på vad man där. Kista. Och stoppar vi allting utav nyttighet här. Okej. Okay. I did it! I made it! I'm the king of the world! Bra. Jag trodde faktiskt att jag skulle dö där, men jag hade glömt bort att jag kunde lägga in saken i kistan också. Nu börjar det bli mörkt. Kan inte du växa upp mitt kära träd? Med cobblestone kanske vi kan samla. Comrade cobblestone. Sjukt beroende utav den där Jesse Cox alltså. En av de mest underbaraste människorna jag har lyssnat på. Fått äran att lyssna på nästan. Så att det här kommer väl fortsätta ganska länge, de här klippen tror jag. För att det här känns som det aldrig kan ta slut. Och just nu så är det här väldigt roligt. Slut upp med det. Frågan är, ska jag byta ut blocken bredvid lavan här till cobblestone? Jag tror det. Det känns lite tryggare. Det här känns inte tryggt på något sätt faktiskt. Vad har jag under där? Har jag någonting under där? Har jag någonting under där? Vi tar bort det. Det här blocket för tillfället. Och sätter ut blocket där istället. Och så hoppar vi dit. Jag skulle väl haft lite gräs här egentligen. Jag måste ju flytta dit gräset på något sätt sen.
Jag kommer inte plantera cobblestone, herregud. Kötthuvud. Nej, var inte så jag tänkte. Spelar ingen roll i sig. Vi kan stå här. Mohaha! Riktigt stolt över mig själv. Vilket jag inte borde vara, men... Nej, hade jag ramlat ner där så hade jag absolut inte kunnat vara stolt över mig själv. Jag funderar på om jag ska plonka upp den där sådana. Aha. Det ligger en gran här. Då ser det Viggo. Jaha, det rinner ut där också på något sätt. Nej! Nej! Psst. Jag tror min sån här står för nära. I bid thee farewell. Jag vågar inte offra mina saplings här just nu. Ifall, som man säger. Vad fan säger så? Jag sa det. Men vad fan försvinner inte vattnet för? Är det typ bara lite buggat eller? Den här kartan finns även till pre-release, vad blir det? 1.9.5. Eller vad? För er som vill spela och ha den här versionen. Jag skulle egentligen vilja komma ner en nivå till. Så att jag kan komma in under gräset på ett annat sätt. Så det kan vi försöka med. Jag tror när den är för liten och för ljus för tillfället, tack vare lavan, för att spåna monster. Det vet jag för sig inte heller, men jag gör mina antaganden. Jag kan inte riktigt vara reglerna för ljuset. Vi ska ta bort den där. Så. Och så. Just det, vi kan sätta ut lite mer jord här. Så. Hackan har fan bara ingenting, bara ingenting kvar. Nu måste vi verkligen använda den här. Nej, jag skulle kunna försöka återvinna lite av det där. Tjena, regretrén! Nej, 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 nej. Okej. Talar jag så fort jag kan. Okej, så. Sådär. Känns det här plötsligt mycket plötsligt. Det där mitt sätt att säga plötsligt på är katastrofalt fult ibland. Jag hoppas att ni är överkända med detta. Shit, bara. Oh, det där var inte bra. Jag får spärra av vattnet sen. Kamrat krypern. Jag måste ha lite sån här block. Kom hit. Tack. Nej, jag behöver en till. Shit. Jag förlorar ett jordblock till sidan. För att jag inte ska riskera att jag tappar. Eller vänta, jag kanske kan göra så här. Är jag modig? Jag är modig i Nio. På min... Vänta, fan med en crafting bench. Shit, det här var inte planerat. Jag tror den är här. Under det blocket här. Vi får antagligen förlora en sån här. Den var inte där, du skämtar med mig.
Så vart var den? Var är den? Jag ser den fan inte. Okej. Nu kommer ni säkert, åh, det står ju på den ditt fucko. Ja, det gör jag säkert. Jag lägger i dem här tills vidare. Om jag svar skulle faktiskt att jag ramlar ner här nu. Jaha, okej, det var botten som försvann. Vi får ta bort den här. Hoppas på att den var här den satt under. Nu får jag tillbaka, tyvärr inte tillbaka det blocket. Men förhoppningsvis så kan jag kompensera det med att få nya block tillbaka. Där var du, min vän. Hello my friend. Fan, jag höll på att glömma att lägga bort den där blocken där också. Shit. Plopp, plopp. Plopp, plopp, plopp. Sådär. Nu måste jag göra det där också som jag upptäckte att jag faktiskt finns en risk att jag dödar min lava till för sig. Om jag inte är försiktig. Så får vi göra. Third. Nej, det var inget. Jag vet inte varför jag skulle ens för mig att säga det där. Tack. Får vi börja skörda våran åker här. Vilken är bestående av det här. Jag undrar vad som finns på kaktusen där borta. Är det en sand och kaktus? Antagligen bara sand och kaktus. Och så kan jag faktiskt se den till därifrån. Jag hoppas på det. Stäng av vatten tills förlossen. Det här är sjukt jävla obehagligt, ska jag säga. Jag är så rädd att jag ska ramla ner. Hur fan ska jag komma upp nu? Så. Får sand lite mera. Nej. Jag tror jag måste ha vattnet utrinnande så här. Annars verkar det som att den liksom rinner åt fel håll, om man ska säga. Eller så har jag fel. Nej, men det där är lite grann faktiskt. Jag förlorar typ hälften av alla. Titta på trädet och så hoppas jag att det hade växt ut. Vilket inte hade. Mitt. Sådär. Och sen vi har vatten till försen igen. Blub, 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 blub. Den där hade vi inte behövt va. Precis. Så. Jag vill bort hit till all jord. Och det vet ni varför. Men frågan är vart. Kan jag våga simma upp här? Gör jag. Jag måste, det där blocket är säkert att ta bort. Gräva under vatten allt är ett intressant projekt. Vad är det här va? Pust. Antagligen betyder att det där är säkert att ta bort också. Och det där så. Det här blocket är också säkert bort. Tänkte jag inte. Och det här. Nej. Eller det där är för att blocket kan jag ta bort.
Känns inte så tryggt att sitta ner i. In the mountain. Den här är det väl också, kan jag också. Så, nu kan jag faktiskt ta den här vägen upp. Nu behöver jag inte ha det här blocket här. Oh, tjo! Varför gör du så här emot mig i spelet? Skrämmer livet ur mig. Shit. Skrämmer livet ur mig. Jag får nästan västmanländska också. Skrämmer livet ur mig. Går in åt sidan, din helvetesmaskin. Så gör vi så. Och så. Hej. Oho. Typ låser det på. Varför kan inte bara jag få allihop? Tack. Jag ska säga tack för vad jag får nu. Tack. Nej, det ska jag inte. Om ni trodde det. Vad jag funderar på att göra nu är att göra typ en plattform med sånt här. Och sen ställa allt gräs på det. Vad tror ni om det? Och sen så gör jag typ, försöker göra en träfarm där som är säker och skörda. Nej! Fick jag den? Jag tror inte det var. Måste jag säkra den här också. Så att inte trädet brinner upp. Jag spärrar den här igen. Jag är bara irriterad att jag inte kan gräva som jag vill. Så! Så ska vi göra en stor jävla freaking plattform här nere då. Det var inte bra, det var inte bra. Nu dör jag, tralala, det var inte bra.